Välkomna till vecka 29, men framförallt välkomna till Florida. Jag har mycket, mycket att förklara om den här graviditeten, om vad som kommer hända med min förlossning. Men först vill jag bara klippa in lite härliga videos från min resa i Florida än så länge. Och sen så rör jag kommer catch er up. Oh no, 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 no. Hello. Come on, Atticus. Var det precis där, Atticus? Kom igen, du klarar det. I believe in you. Atticus, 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 Atticus. Kom igen. Kom igen. All right. Jag först och främst vill säga att jag filmar med min iPhone. För att vi drog från Sverige väldigt, väldigt snabbt, tog ett snabbt beslut. Och jag glömde min batteri till min vloggkamera. Så jag hoppas att det är okej och jag hoppas det blir bra kvalitet. Sen så låt oss förklara. Mamma och pappa försöker sälja sitt hus. Och jag och Douglas satt och såhär. Jag fick typ en random tanke att såhär. Undrar om jag kanske ska vara föda i Sverige. Så tog jag upp det med Douglas. Och han verkade typ ändå lite lättad av tanken att det fanns en chans. Inte lättad, men vi var såhär, vi gillar vårt liv här, hur ska vi göra? Och det känns väldigt bra. Men då sa jag, men Douglas, jag kommer inte kunna flyga tills i alla fall nästa bebis kommer. Och då är det inte superläge kanske att flyga med en nyfödd direkt. Och ja, tänk om de säljer huset innan det, då kommer jag aldrig kunna säga då till min barndomshem. Så vi bara, vi bokar flyg, vi åker nu. Och vi tar 2 veckors semester och bara åker och njuter. Och säger hej då till huset. Vi packar. Vi hade ju alla våra nyfödda kläder här. För att Atticus, alla hans grejer här. Alla liksom, allting var här. Allt babynest och hela grejen. Så vi sa, vi packar ihop det. Och vi tar med allting och förbereder för livet i Sverige helt enkelt. Så därför är vi här, long story short. Och de har ju inte sålt huset än. Men de försöker ju sälja och... Med tanke på att jag inte kommer kunna flyga efter en viss tid så känns det som att så här, det är stor chans att det här är sista gången här. Så det är därför vi rensar ut allting och hjälper dem så mycket vi möjligt med, så möjligt med mina grejer. Och Atticus grejer och nya bebisens grejer. Jag tänker att i nästa vlogg så kan jag visa vad jag valt att spara för nästa bebisen. Vad jag valt att ta med mig. Saker som jag kände var viktigt för att det kan ju vara väldigt kul. Lite så här, packa med... gamla kläder som jag tänker att nästa bebis ska ha. Men den här vloggen tänkte jag bara snacka med er, visa upp Florida-livet lite och ni får bara så här hänga med lite på min vardag. Och så tänkte jag bara så här förklara varför vi är här. Så det blir nog ingen lång vlogg, men jag tänkte ni kan följa med ut och säga till Atticus och Douglas och mamma och pappa. Och bara chillhänga, slöhänga lite med oss. Här är mamma och Atticus. Atticus, vad gör du? Wow, wow, wow. Hänger med mormor. Oj, oj, oj. Här bor vi. Mamma som vanligt har världens största julgran som vi ska pynta. Sen när Peik och Phoenix har kommit fram. Ser morfar? Hej morfar! Morfar är favoriten. Wow! Yay! Oh, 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 oh. Akta för det, han har gått ner med pappa. Om ni gör det här för han skulle han inte så här. Måste ha julgranskula Atticus. Atticus! Jag
Har du hittat en snäcka? Får se. Inte kassiren. Nej, nej. Han vill slänga lite. Wow! Titta här. En snäcka, får se. Du kommer kasta i den, jag känner det på mig. Vad kommer du göra? Nej. Wow. Vad är det nu då? Så det här är det vi gör i princip varje dag. Är vi badar i jacuzzi. Atticus springer ut och leker. Mamma har köpt typ 1 miljon badleksaker till honom. Och nu är klockan typ närmare 5. Så ska jag ta en liten kvällsmysdom allihopa. Jag, mamma, Douglas, Atticus pappa och Flippa är och fixar naglarna.